Tjena mors, my ass, och välkomna till Gamers, jag med mig Rambo. Idag ska vi spela Battlefield 3-kampanjen, eller jag kommer inte hinna klart den idag. Men jag ska spela den idag, eller börja spela den idag, för att tills vidare medan vi väntar på Alex. Och det här är ett spel som jag skaffade för ungefär ett år sedan, lite mer än ett år sedan. Och då spelade jag den för ett år sedan och varvade kampanjen då, och jag tycker det är så bra. Alltså, jag vet att många säger att COD har den bästa... Han den bästa kampanjen, men det tycker inte jag. Alltså BF3 absolut. Många tycker att det är lite för mycket liksom skjutfighter hela tiden, inte så mycket story, men det är svin mycket story tycker jag. Återigen, det är lite sådär blandat. Men nu kör vi easy normal. Vi kör på normal. Jag vill inte köra på hard. Kommer jag bara få köra om igen hela tiden. Lite snabbt bara hur du, eller jag tänker, ska jag vet ju allting som händer. Jag vill inte spoila någonting för att storyn är väldigt bra. Man får allting berättat för sig genom olika filmer som jag kanske, jag tror jag skippar dem. Och, nej, jag vill nog inte skippa dem för att jag tycker de är bra. Sådär. Men nu laddar den och jag spelar nu. Nu, åh det här, jag var så bara wow. När det här hände. Skitsamma, nu spelar vi. Oh, jag blir så här helt rysningar av det här. Oh yeah. Electronic Arts. Dice. Som för övrigt är svenskt. Get moving! Battlefield 3. Dun, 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 dun. Wow! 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 Spring! Jag minns inte ens om man ska hit. Det var så länge sedan jag körde här. Det här är, man får inte så mycket förklarat för sig just nu vad det är som händer. Men man, ni fattar, vi är på ett lokaltåg. Och så står det där nere, my brothers, you know what must be done. Aha. No one is innocent. Oj, oj, oj. Vad som kommer hända då? Wow, vad ska jag göra, vad ska jag göra? Okej, man ska trycka på sig knappar och sånt. What the... Detta var intens. Okej, då kör vi. Och där är han! Där är han! Han där minns jag! E! What? Åh, hjälp! Vad händer? Vad ska jag göra? Space! Jag har lite panik nu. Oj, tjenare! Där tog den vägen. Och nej, det är han! Förlåt, jag tycker det här är bara så bra. Åh, hjälp! Klättra! Just den här delen minns jag att man är uppe på tåget. Jag minns inte det så bra när man var i tåget. Aha. Ah! Wow, hej på dig. Lift control, men jag crouchar ju. Så laddar jag om. Wow. Det här är så intens. Och nu får man ju inte berättat för sig så mycket vad det är som händer egentligen. Men det kommer i cutscenes och sådär sen. Så vi får det förklarat, så jag vill inte spoila för mycket. Vad som vet. F. Nej, jag har ingen kniv. Okej. Okay. Man brukar kunna kniva annars, men jag har ingen kniv. Det här är så galet. Och så musiken. Dun. För övrigt är jag ett stort Battlefield-fan. Jag tycker det är ett av de bästa. Och här, vad är det här? Undrar vi nu. Vad är allt det här? Ja, ska jag öppna den här? Vad? Ska jag skjuta honom? Nej, jag vill inte skjuta honom. Åh nej, det är han! Aj, hjälp mig! Are you alone? Ha? Och det var inte första banan, utan ett intro till första banan. Typ. Eller man kan säga till första banan. Jag ska köra en bana per avsnitt har jag tänkt. Så jag sätter ingen timer, så de kommer kanske bli olika långa, men vi får se. Ja,
Nu laddar den så jag klipper tills när vi är klara. Och där var vi klara. Nu kommer själva filmen här. Om ni inte vill så kan jag skriva var filmen slutar i videon. Så kan ni bara hoppa dit. Men jag vill se på den här. Så jag tänker vara lite tyst nu, men jag kan förklara lite. Good morning, Sergeant Blackburn. Han är Sergeant Blackburn, eller? Han är militärkillen. I get a call from Homeland Security saying there's a marine in detention I need to talk to. Some story about a terror plot in New York and the marine claims he has information to stop it. Now the best part is he says it's going to happen today. So here we are. You look jet lagged and by that I mean you look like shit. Det var inte snällt. Who is this? Det var han vi just slogs mot. And you still believe he's planning an attack here in New York, don't you? Why? Because he said so. I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know. Wait, just hear me out. You want to bury me after, go ahead. We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know. We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon and the PLR? No. 9 months ago. Operation Swordbreaker. Iraqi Kurdistan. No, det är en kille som... Jag kan förklara när vi börjar sen. Okej, vi spelar som han, Sergeant Blackburn som sitter där. Han har blivit åtalad för att han har sagt att en kille som kommer spränga New York. Och det var han killen vi mötte på tåget. Och nu sitter jag på ett polisförhör. What? Ja, det är förlåt. Jag pratar vidare sen. Efter det här. Ja. Mm-hmm. Copy that. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here? Quit being a fucking hippie, Montez. I'm just saying, bro. If this is about the PLR, we should be in Iran. Och de här tre är med i min squad. Borders, dog. PLR's the right people, all right? They don't make them any righter. Så nu åker vi alltså en bil i Irak. Ja. Och vi är amerikaner, så det är inte så konstigt. Yeah, let's get out on the road. Jag får förklara sen. Så. Okay, let's go. Nu förklarar vi lite här då. Jag spelar som Sergeant Blackburn, en US Marine. Och här är då jag. De här är min squad. De tre som går här som det är blåa prickar över, de är min squad. Sergeant Henry Blackburn, First Recon Marines. Och nu är vi då i Irak och du frågar om, för att jag var på tåg och jag satt på ett polisförhör och det jag gör nu egentligen är att jag bara återberättar allt som händer. Typ. Och nu under tiden så pratar de egentligen i spelet, men det har typ laggat upp så att det hörs inte. Jag får jättemycket FPS-dropp nu. Och de säger grejer nu in-game, men det verkar inte funka och det laggar ju svin mycket. Jag kommer tillbaka när jag har fixat vad det är som laggar. Så BRB. Då kör vi igen. Vi gick till den där killen. Han berättade för oss vad vi skulle göra. Och nu ska jag följa mitt team. Och nu har jag fixat FPSen. Det var att jag spelade in mitt ljud separat. Och det tog oss mycket minne och sådär. Så nu ska vi köra här. Vi är typ ute i slummen. Nej, inte i slummen. Men vi är ute någonstans i Irak. Och det är lite kaos här. Men det är bra. Så vi har ett gäng som är med, och det är den där hunden. Vi har ett gäng som är med i vår squad här. Och det är de här fyra då. Campo, Matovic, Chaffin och Montes. Fast jag vet inte om Chaffin är med längre i framtiden. Men Montes, jag vill inte spoila någonting. Men Montes är med i alla fall hela tiden. Det vet jag. Oj, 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 nu skakar det. Oj, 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 nu skakar det. Ska jag springa nu eller? Det här är faktiskt... Det här är riktigt good times för min del, men jag vet inte för andra.
but from the past. Jag vet inte hur lång tid jag har filmat nu. Jag skulle kunna kolla det och sen kan jag göra ett till, en till bana i den här kanske. För att den här banan kanske är ganska kort, jag vet inte. Yay. Get the lead out? Vilket lead? Ja, jag ska vara med honom. Okej. Okay. Ska jag öppna? Nej, det ska inte jag. Öppna då. Matkovic. Bra. Okej. Not a single civvy. I don't like this shit. Oh, oh, oh! Ja, visst, det är därför chefen inte är med längre fram till. För att det är han som är skiten. Oh, hej. Nu måste vi dra in honom i säkerhet. Nu vet jag inte om han hör mig här. Jag måste bara kolla om han hör mig. Vänta, BRB. Och vi är tillbaka. Väldigt mycket pausande i denna videon. Men jag vill gärna höras. Och nu så slåss vi mot någon grej. Jag vet inte riktigt mot vad. För antingen är det en militia eller vad det heter. Eller så är det en... ett gäng som vi inte gillar särskilt mycket. Troligtvis är det ett gäng som vi inte gillar särskilt mycket eftersom vi skjuter på dem. Aj, nu dör jag. Aj, nej, jag vill inte dö. Det blir så tråkigt då. Jag har ingen sån... Vad är det här? En sniper. Har jag en sniper som andra vapen? Okej, det här går ju jättebra, säger vi. Och det är sånt här som gör att folk tycker att... att den här kampanjen är mycket sämre än den i COD. För att den i COD så är inte lika mycket grejer typ. Eller så det är inte lika stor gunfight hela tiden. Wow! Det där är runt. Var hade vi dem? Var är de här uppe? Där uppe. Vänta. Har de till här någonstans? They're flanking, moving. Och så står det ju texten ner. Man kan ändra på den om man inte vill ha den. Eller jag vet inte varför jag vill ha den. Men jag vet inte. Detsamma. Måste hosta. Hej, jag kom på precis att jag har spelat ett tag utan att min mic har varit på. Men jag anser inte mycket. Vi har bara rört oss runt lite här och fått lite folk här. Och min FPS blev jättelåg på sitt random tidigare också. Men nu är den ganska stabil så att det borde funka. Men det är så jobbigt när man försöker filma och det typ hänger sig och inte ens är ens fel. Okej, nu har vi securat det här. Aha, okej. Okay. Jag fattar inte någonting. Nej, dit skulle jag inte. Okej, vi skulle in och rädda vår kompis tror jag. Hoppas jag. Det blir så tråkigt annars om han får ligga. Vad händer med vår kompis då? Det är han. Okej, okay, han blir lagad. Eller läkt, menar jag. Och nej, nu ser min kamera att den har dåligt batteri. Då får jag typ starta om i så fall. Eller då får jag typ pausa och så får jag typ låta den ladda ingenting och sen får jag spela in igen. Men jag säger till i så fall. Ifall kameran dör, alltså. Hit ska vi. Nu kör vi. It's all you. Bra! Öppna, aha, okej, okay, skit i mig då. Wow! Nu vet jag inte vad som händer. Nu har jag en FPS. Jättebra. Pausar jag igen och hoppas att jag kan lösa vad problemet är nu igen. För jag fattar verkligen inte det här. Nu kör vi igen och hoppas att det funkar. Aj. Vi blir skjutna på en sniper, det är det som händer. Och det är därför vi håller oss. Aj. Hej. Nej, varför laddar jag om så ofta? Det gör man alltid redan online. Så är jag. De pratar inte arabiska. Visst, nu jagar vi efter en kille som heter Al-Bashir. Jag vet inte varför vi jagar honom, men jag tror han är kompis med Salomon. Så jag tror det är det som är prylen. Okej. Okay. Det här är med i trailern, tror jag. Till det så att... Oj. Shit, contact! Anyone got eyes on? Ja, då kör vi. I can't see him. Dude, that's a fucking 50. Det är väldigt fint här i alla fall. Stay low. Stay low. Okej. Okay. Åh, det sköt han på mig. Let's go. Cover the cover. Där. We'll draw him out. Ja. Det är vad man testar mot oss. Så nu blir vi jagade av en sniper som tänker skjuta oss och det är inte så bra. Det är inte alls bra. Sluta skjuta. Okej, nu får vi hålla oss nere.
Hey Montez, vad du är söt idag. Det är jättegulligt. Nej, oj oj oj. Då säger de, Roger. Absolut, det är Roger. Krama, krama väggen. Okej. Okay. Jag tror det är svenska som har rösten till de här faktiskt. Men jag är inte säker. Det är faktiskt en svensk som har rösten till Nikolaj i... Talk to me, you got eyes on? Kod. Jag vet inte. Jag är väldigt så här, besatt av information. Jag borde ta och lägga av med det, känner jag. Nu, lite spontant. Vilka snygga skor. Oj, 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 Montez. Skydda dig, Montez. Det är inte kul att bli skjuten på. Aj, aj, aj. Han skjuter bort väggen. Var sitter? Ska jag ligga här? Okej. Across the street. Jag för mig att han är här. Midway up. He's got the spider hole. I got AT. Give it to Black. Okej. Shit, cover's getting ropey. Okej. Okay. Visst, det är det här. Det här är kul. R var det. You're the best shot. Nej! Vänta, nej! Nu fick jag kass FPS mitt i allting, men nu hoppas jag att det inte händer något. Make it count, brother. Okej. I'll cover you. Okay. And you hit him. Okej. Okay. Clear your back blast. Okej. Okay. Stand by. Jag tror de är klara. 3, 2, 1. Suppressor! Jag vet inte om jag ska skjuta. Där! Varför skjuter han inte? Jag har sköt fel. Jag tror jag missade den där. Jag har ingen aning. Nej, det gjorde jag inte. Party hard. Det där blir snyggt. Good effect on target! Good effect on target. We're good. Vi är klara. Nu går vi och hämtar patrullen. Jag tror det kommer komma en video varje tisdag. För jag har tänkt spela in med Alex på fredag. Det där är Pelle. Nej, förlåt, det var konstigt. Nej, men så är det i alla fall. Så jag hoppas att han kan spela in, annars blir jag ledsen. Men han kan nog, det hoppas jag. Jaha, nu ska jag köra med sniper du. Jag har velat köra den här. Det finns ju en co-op campaign med, som man kan köra med kompisar. Jag vet inte varför jag får såna FPS-dropp där, typ för att spelet tar upp så mycket minne, men det får bli mycket, mycket byten bara. Det är inget problem egentligen. Men ja, vilket kan man köra bäst med? Där vill jag bo. Där uppe, exakt. Wow! Ja, jag håller med dig. Kan vi inte få komma ner nu? Och hjälp, vad mycket folk där! Hjälp mig vad mycket folk det är. Du, nu tar vi och lugnar oss några hektorn innan jag kan börja. Var är han? Var är den personen som skjuter på mig? Den personen som skjuter på mig, kan skjuta på mig nu? Jaha, jag ska ner. Jaha. Varför kan de inte säga det då? Det gjorde de säkert, men jag hörde inte det. De väntar på mig. We'll never make it over. Ja, det här är kul, det här är kul. We can use this as a bridge. Oh, hjälp, det där var läskigt. Yay! Det bara står en träplanka där helt random. Men det funkar bra. Åh, det där var en fin moské. Wow, dit vill jag gå. Men det får jag säkert inte. De är så elaka mot mig. Låt mig inte göra grejer. Nu har jag jättelåg FPS BRB. Så nu borde jag få normal FPS, vilket jag har. Så det är jättekonstigt. Den så här dippar ner på typ 1-2 när jag i vanliga fall har typ 120 och så bara... Då blir jag ledsen, känner jag. Var har vi dem då? Aj, alltså det borde jag ganska ont att hoppa så där långt. Jag hade typ stålsatt mig inför varje hopp och bara... Så där kan man göra. Men jag är lagd att hoppa ner så där. Oj, det var faktiskt ganska högt. Ja, då springer vi. Jag vill springa bort hit, det får jag inte. Oh, men det är ju moskén! Fast jag fick inte gå in dit. Oj, var är jag? Var är... Där är de. Hej kompisar! Push through. Vad ska jag göra? So what happens if the PLR take over? Country run by terrorists ain't good. Nej, men nu vet jag att de är terrorister nu. Founded by terrorists or terrorists. What do you think the fucking revolutionary war? Det här är. Vi ska gå in i moskén. Men jag vill inte bringa krig in i moskén. Jag vill inte skjuta in moskén, då blir jag ledsen. Skjut inte där inne. Skjut inte! Nu blir
är jag ledsen. Antar att jag måste, för att de är så himla dumma i huvudet och kan inte göra det själva. Det känns bara så elakt. Ja, ni får gärna ta honom, jag vill inte skjuta i moské, så jag springer bort hit istället. Jag vill sätta mig på stolen! Nailed it! Ska jag bara. Var har vi dem? Flytta på dig. Sådär. Som behöver hjälp med en gubbe. Då går vi hitåt. Vad är det här? Kan jag gå in? Kan jag gå igenom? Bra, bra, gå igenom. Bara gå igenom får jag vara med, så blir jag glad. Oh yeah, that's one way to... jag vet inte om man ska skjuta på dem där, jag vill inte göra det. Wow. Vad är det här? Wow. Varför... här är man ju i single, eller i two-player-kampanjen, och springer man ju upp här på den här bron. Aj. Och typ jagar lite där. Jaha, här ska vi sitta och prata en stund. Vad var vi innan? Var vi typ där borta? Känns som att vi var det. Ja, det här är moskén. Jag mår dåligt nu för att vi sköt där inne, men ja. Secondary, copy that. Va? Secondary? Oh fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention. Oj. Ja, vi har fått folk att titta på oss och då blir de rädda. Va? Ah, Blackburn, follow the wire. Vilken wire? Den här wire, okej, det är en grej i marken här. Den ska vi följa efter, det är en skattjakt. Det påminner mig om en bok jag hade när jag var liten som handlade. Det här var typ det blå snöret eller något sånt här. Det är ett snöre som leder in typ i nyckelhål och så är det en katt eller någonting. Men, va? Klaustrofobi lite sådär. Men det är sånt som händer. Åh, en råtta! Oh, det skakar! Förskalv, för en jordbävning kanske, vem vet. Det var ett år sedan jag körde det, så jag har inte koll riktigt på allting. Finns det någon här? Nej, det finns ingen här. Var är herren? Oj, okej, då kör vi. Interact. Ska jag dra ut den eller den? Eller ska jag dra ut båda eller dra ut den? Okej. What? Nej, jag råkar trycka fel. Vad är det här? Men varför slår jag honom? Det är bara elakt. Jag vill inte slå honom. Han är ju så söt. Nej, det vet jag inte om han är, men jag fattar inte varför vi måste göra det här. Nej, okej, okay, alla barn. Nu kan ni titta bort här, för att nu händer det lite hemskheter här. Nu fick jag låg FPS igen. Jag fick slut på batteriet på min kamera, så nu försvann jag för 2 sekunder. Och nu kommer de bara, du måste ta dig ut härifrån. Så att jag pausar här och laddar min kamera, så att jag kommer tillbaka om 2 sekunder för er ju, men det tar väl en timme för mig, så puss och kram. Och vi är tillbaka efter typ en timme då jag har laddat min, jag har glömt sätta på lampan här. Bam! Nu fick vi lite bra ljus här också, då kör vi! Jag minns inte vad som hände. Jo, vi var nere här, ja. Och så kom det en kille som vi slog lite på. Och så ska vi... Det är väldigt mörkt här. Okej, dit ska vi inte. Var är jag någonstans? Här är jag. Jag kom därifrån. Ska jag hoppa upp där? Nej. Jag måste nog hit. Okej. Jättekul. Hitåt. Här var jag ju. Okej, då är jag med. Än så länge. Här är våra kompisar ju. Ah nej, de dör! Nej! Wow, det är så mycket folk här. Det är så mycket som händer nu. Aj. Jag vet inte vad de är. Alltså det är väldigt... Oj. Detta var väldigt intens. Skulle du kunna lägga in lite musik här? Jag vet inte ens vad det är jag ska göra. Jag tycker det är jobbigt när det är spelet. Ja, nu får jag spela. Vad är det jag ska göra? Aj, alltså de skjuter hårt.
Nej, svär inte. Vad är det? Aj, aj, aj. Det här är helt sjukt alltså. Ah! Vad är det där? Vad är det för bil? Nej, vad är det? Är det folk på bilen också som skjuter på oss? Oj, oj, oj. Varför gör man en sådan hemsk uppfinning? Jag vet inte ens vad jag är. Jag bara skjuter för fullt. Oj, oj, oj. Oj. Är vi klara nu då, eller? Get on 50 cal. Det låter intressant. Det låter mycket intressant. Jaha, här är mina comrades. My comrades. Move. Ska jag på den här? Nu går jag på E. Enter vehicle. Ska jag på den här? Där om. Oj, hjälp mig. Jag vågar inte kolla. Aj. Nej, jag fick. Den överhettades. Skjut då. Se inte. Aj, vad händer? Vad händer? Det skakar. Oj, vad det skakar. Varför skakar det? Earthquake! Va? Nu visste jag, nu minns jag det här. Jordbävning! Det var det som hände, förskalv. Nu händer det inget mysigt här. Hej, aj, aj. Wow, det där var intens. Nu kommer en till bana här. Så jag tänker att jag avslutar videon här. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och så ses vi i nästa avsnitt som förhoppningsvis kommer på fredag. Jag spelar med Alex. Puss och kram.